Vi pratar mat som ju är ett stort kapitel och väldigt mycket krångligare än vad man tror, i alla fall min erfarenhet. Hur farlig är maten vi äter? Den frågan har vi ställt i det tema som vi har den här veckan. På bordet så finns massor av produkter som man känner igen, som finns ute i affärerna, och en del innehåller så mycket kemiska tillsatser att många känsliga människor blir svårt allergiska. Det finns forskning som visar på mycket allvarligare saker också. Det är ju så här att för djur så skulle en del av de här ämnena, till exempel glutamat, vara strängt. Det är strängt förbjudet, för djur kan nämligen inte läsa på förpackningen, men inte för människor som då anses kunna välja bort det här. Ja, det låter nästan som om det var en komedi, måste jag säga. Tommy Svensson, välkommen hit, och sen har jag bjudit in Charlotte Erlandsson Albertsson. Tack. Forskare är du, professor i medicinsk och fysiologisk kemi. Stämmer. Men jag börjar med dig, för du är en vanlig människa. Ja, det stämmer. Ingen forskare, men du har blivit väldigt specialiserad på grund av att du själv råkade ut för något som tog en helt annan vändning än vad du trott. Ska du berätta? Nu kanske inte just det handlar om natriumglutamaten vi pratar om, men nej, jag fick en bitestickelinfektion för många år sedan. Vilket jag åt väldigt mycket penicillinkurer, sjukhuset sa att det gick nog förmodligen inte göra åt någonting åt, utan att det var kroniskt. Så träffade jag en person som tog bort tillsatser, la om min kost, berättade hur jag skulle, en näringsterapeut, ja. Och det tog mig en dryg månad att bli av med mina problem. Tog bort tillsatser, det låter så enkelt. Vad slutade du äta och vad började du äta? Det var ju så att jag hade väldigt mycket halvfabrikat, pulversoppor, pulversåser. Jag lagade väldigt mycket från just de här sakerna som innehöll tillsatser. Mm. Nu började jag göra allting från rena råvaror istället, och också fick lära mig alltså då hur man skulle kombinera mat för att få i sig vitaminer och mineraler på rätt sätt. Om jag äter en mikrad låda till exempel som ska köras 9 minuter med färdigmat, den innehåller ju i stort sett inga vitaminer alls. Och det gjorde att min kropp sa ifrån när det inte fanns tillräckligt. Men botade du din cancer? Nej, inte cancer, utan jag hade en bitestickelinfektion. Infektion hade du? Jag tänkte att du hade, tyckte du så att du hade... bitestickelinfektion som alltså då, jag hade den 2 år. Du hade kunnat haft den hela livet? Ja, det är möjligt. De påstod att jag skulle nog kunna få ha det. Men sen så hade du också, har du en dotter. Och det är väl därför jag håller på med det här med tillsatser i mat idag. Det är snarare min dotter än jag själv. Mm. Vad hände med henne? Hon fick sitt första astmanfall när hon bara var ett par dagar gammal. Och när hon var några år så hade hon sina första mediciner för astma och hade jättejobbigt. Sen när hon var 9 år så träffade jag en läkare som berättade att vi skulle plocka bort vissa saker i hennes liv, och det här förändrade hennes situation. Vad plockade ni bort då? Det var bland annat natriumglutamat E621 och några konserveringsmedel som vi skulle minska i hennes liv. För alla som inte nu är kemister eller amatörkemister och så, glutamat är alltså en smaktillsats. Ja, en onödig produkt. Man sätter i, alltså om man gör en vara till exempel, så ska det ju vara naturliga råvaror i den. Mm. Men när man blandar i väldigt mycket kemikalier i maten, då får man ju ingen smak i maten kvar. Och då sätter man till en smakförstärkare för att få tillbaka en del av den smaken man tog bort, så att säga, när man blandade i alla de här konstiga grejerna i maten. Och jag anser att det är en helt onödig produkt, för det visar bara att det är en dålig kvalitet på den varan. Vi ska gå in på det här lite mer sen, men vad hände med din dotter när ni tog bort det här? Ja, hon blev ju inte helt bra, men hon blev betydligt bättre och lever idag ett helt naturligt liv. Använder inte sina de här, ni vet, inalatorer eller sprayflaskorna. Det var en stor skillnad. Och det gick väldigt snabbt. Ja, det gick väldigt snabbt. Det gick på ett par månader. Så blev hon utan de här allvarliga symptom. Ja, precis. Så jag kan berätta en rolig historia. Nu över jul så kom hon hem, för hon bor i Köpenhamn idag. Och då frågade jag Linda, använder du dina sprayer någonting nu för tiden? Vilka sprayer, sa hon? Dina astmasprayer? Ja, så de vet jag inte ens vad jag har. Jag trodde du menade hårspray, sa hon. Men vi ska titta lite med er hjälp här. Charlotte Erlandsson som Albertsson, som då har tittat på forskningen kring det här och forskar på det här. Här har vi nu lagt upp en massa produkter på bordet, och de som är åt mitt håll innehåller alltså glutamat. Mm. Och det här är nästan omöjligt för en konsument att veta. Hur ska man, det här är saker som man känner igen. Visst, och det är ju det som är det allvarliga när den här debatten
debatten om glutamat har ju funnits i 30 år. Och det började ju med djurförsök där man visade att om man injicerade glutamat så fick man skador i hjärnan. Och då sa man, ja men det är så låga doser så det är inte aktuellt. Men idag är vi ju i en helt annan situation för att vi har höjt vår konsumtion av glutamat så det, och det ju, sker ju varje dag. Det är ju detta vi har. Det är som man fyller på och man fyller på hela tiden och så det är inget kortvarigt experiment längre utan det är ju långvarigt detta. Men nu är det så att man från Livsmedelsverket, vi ska prata med generaldirektören därifrån också alldeles strax, men nu är det ju så att då har ju de satt en säkerhetsklassificering på de här varorna. Ja. Så som konsument så kan man då leta efter E621 och så fram till 625. Ja. Men så enkelt är det inte heller, har jag förstått. Nej, alltså jag menar, vi är ju alla individer i någon ända. Så att en del är ju mer känsliga än andra. Och jag menar, man har ju, det kommer ju nya studier hela tiden. Och det publiceras i dagarna studier. Och det är ju den uppföljningen som måste finnas. Men du, jag tänkte på jästextrakt till exempel. Det är ju någonting som istället nu man ser finns i produkterna som är väldigt likt. Och det är en klassiker, detta att man byter skepnad. Ja, men det är egentligen samma sak. Men det egentligen innehåller samma sak. Då ska man se upp för det också om man är känslig. Absolut. Men om man nu tittar på migrän och mycket allvarligare saker kanske som du säger, hjärnskador, Alzheimer, allt möjligt sånt där. Kan man koppla detta till? Ja, alltså det man har sett är ju på humanstudier att man framförallt stimulerar aptiten. Det här tar sig alltså till hypotalamus, alltså det stället i hjärnan där vi reglerar aptiten. Och där stoppar det ett av våra viktigaste hormon, nämligen leptin, som normalt ger en mättnad, normalt stimulerar fettförbränningen. Och detta upphör. Och vilket har till följd att man ökar i vikt. Absolut. Och kvinnor är mer känsliga än män. Överviktiga kvinnor visade sig, de äter mycket chips. Det är inte så mycket sötsaker utan nu är det chips, nu är det salta som gäller. Och i vissa chips så finns glutamat. Det glutamat. Men inte i alla. Kanske inte i alla men i många olika chips. För du märkte ju Tommy en enorm reaktion från människor när du började åka ut och föreläsa om det här. Oh ja, jag har alltså en lista idag med namn på personer som har förändrat sitt liv som man tog bort natriumglutamaten. Men nu får vi egentligen inte prata bara om natriumglutamat utan egentligen handlar det om fria obundna glutaminsyror. Och det har vi väldigt, väldigt mycket. Bland annat då som sagt våra gästextrakt. Och det jag är väldigt skeptisk till här det är att företag idag får skriva på en förpackning våra produkter innehåller inga smakförstärkare och så får man blanda i gästextrakt som alltså är en smakförstärkare. Och det har vi på hur många produkter som helst ute i butikerna idag. Det är rent bedrägeri anser jag. Men alltså varför är det inte förbjudet? I Sverige så har vi ju tillåter vi fler kemiska tillsatser än många andra? Ja, och det är ju naturligtvis vetenskapen, den rör sig framåt och det är ju det som är det viktiga att Livsmedelsverket och de officiella myndigheterna uppdaterar sig hela tiden och följer med. Och jag tycker det är väldigt viktigt att man ser över dessa regler kontinuerligt och tar till sig så ny information som möjligt. Bland annat har man nu visat att glutamat ger sånt här riskbeteende. Vad då för? Riskbeteende. Man tar risker. Det är som om man inte har sovit. Alltså, att det finns ju till och med forskare som anser att de har funnit stöd i forskningen för att ADHD till exempel så att påverkas är ju den utav glutamat. Problematiken också. Och det aktiverar belöningssystemen. Så att då är vi ju verkligen inne i hjärnan och på ett ny forskning sätt. I Kina finns det som är väldigt intressant. För tidigare har man bara experimenterat på råttor. Ja. Men nu har man börjat göra det på människor och i Kina. Vad fann forskarna där? Där fann man att de som inte åt någon glutamat alls, de var så att säga smala. Och de som hade åt 0,3 gram om dagen, det var liksom medelvärdet. Är det mycket eller lite om man tänker? Alltså det är ju en halv tesked ungefär. Ja. Det var medelvärdet, så det är väl om man äter en normal mängd mat så att säga. Men så fanns det de högkonsumenterna som åt upp till 1 gram om dagen och då är det ju mycket.
Vad händer varje dag? De får ju denna övervikt, de får bukfetman. Bukfetman stimulerar ju Alzheimer. Så att då är man ju inne i hela den snurren på något sätt. Så det verkar som att känsliga personer kan bli, misstänker man, riktigt sjuka. Absolut. Vi är alla individer och det är ju på den nivån. Vi har ju receptorer, vi har mottagarmolekyler för just glutamat. Och det är det som är här, här ser man ju nu på bordet här, de här skinkmackorna med sån här färskost. Det ser ut som vilken macka som helst. Ja. Då är det glutamatskinka, då blir man inte lika sugen längre. Och färskosten innehåller glutamat. Nej, precis. Det är ju så att väldigt mycket av just skärkprodukter innehåller den här glutamaten på grund av att i Sverige, så vi tittar ju på prislappen i första hand i Sverige. Mm. Vi köper en billig vara, vilket gör att man måste pumpa i massa vatten, binda vatten med fosfater i skinkan och sen stabilisera den med karagenan som är en tillsats. Så måste man förhöja tillbaka smaken, bleka den med blekmedel och så sätta till färgämne igen i slutänden för att få en billig produkt. För att vi är så skräckslagna för bakterier? Är det ja, det som är bland annat, men också för att vi vill ha en billig vara som alltså ska kosta 24 kronor istället för 32. Okay, så pumpar man i 15% vatten i produkten. Då får man ner priset på den. Smaken är kanske det som folk väldigt mycket går efter. Det går inte att sälja en nyttig produkt som men det här är gott. I princip allt. Så man, buljong lär ju vara en rena bomben, viss buljong. Det är rena bomben. Mm. Det är en glutamatbomb helt enkelt. Helt enkelt så. Och buljong kan man ju lätt laga på vanliga grönsaker. Och ja, så det är dit vi måste gå. Jag träffar ju på de här människorna som vi pratar om ute nu. Framförallt då migrän ser jag som det här som ett jätteproblem. Mm. Och idag har vi alltså 200 000 människor i Sverige som lider av migrän enligt de statistik som finns. Mm. Och jag ser en bild av att det är väldigt, väldigt många som utlöser just sin migrän med de här fria obundna glutaminsyrorna. Håller du med om det? Alltså det måste jag säga att jag har inte riktigt insatt i. Men det man kan säkert ju finnas. Prova och det fanns ju det här Kina-syndromet har ju funnits länge. Alltså när man fetma, finns det nu stöd för forskning att man kan få om man äter glutamat? Ja. Ja, då finns det livsmedelskedjor naturligtvis. Ingen vill ha dåligt rykte. Citygross är en av dem. Jag har bjudit hit Citygross. Och jag ska prata med hur de har gjort för att man vill inte dra på sig konsumenternas vrede av att man håller på och förgiftar sina kunder med den här typen av mat. Så då ska jag höra lite grann hur ni har resonerat. Välkommen hit. Carola. Carola Gran som alltså är ansvarig för vissa produkter där ni försöker utesluta och ta ert ansvar helt enkelt. Ska du berätta vad ni har gjort på Citygross? Ja, det vi har gjort det är att vi har ju tagit del av den här tillsatsdebatten, följt den med stort intresse under de senaste åren. Och sen har vi också kunnat genom konsumentundersökningar konstaterat att det är ju väldigt många konsumenter idag som är oroade för det här med tillsatser och som vill veta mer. Märker ni det när jag är på kunder som kommer in? Ja, dessutom så märker vi det. Vi har för ungefär 1,5 år sedan fick vi väldigt mycket mejl. Vi fick frågor direkt ute i butik just att man ville veta mer om det här. Och så kan vi konstatera att det finns ju då, eller fanns då innan vi införde den här märkningen, egentligen ingen fungerande tillsatsmärkning. För det är väldigt svårt för en konsument idag att göra ett aktivt val, ett medvetet val. Vill man undvika tillsatser så är det svårt att bara läsa på förpackningen och sen göra ett medvetet val. För att nästan allt innehåller tillsatser? Nej, framförallt att man kan ju välja hur man deklarerar en tillsats. Man kan ju, om vi tar det här exemplet med mononatriumglutamat som ni pratade om där uppe, så kan man ju välja då att skriva på förpackningen smakförstärkare mononatriumglutamat eller smakförstärkare E621 som är E-nummer beteckningen. Eller gästestrakt kan man också skriva. Ja, den har ju inget E-nummer. Men det är samma sak. Men det här innebär helt enkelt att vi vet ju att många konsumenter aktivt väljer bort produkter som innehåller ett E-nummer. Mm. Och i och med att man då kan välja, man kan ju då ta bort E-nummerbeteckningen så kan det bli svårt för en konsument att göra ett medvetet val. Men vad har val. Ni gjort då för att? Ja, det vi har gjort det är att vi har inlett ett samarbete med en ideell oberoende förening som heter Äkta Vara. Mm. Och deras logotyp, namnet på föreningen heter Äkta Vara. Och det är den som vi då har gjort en sån här, ska vi kalla för hylltalare eller sån här hyllvippa. Så att de produkter i vårt sortiment som inte innehåller några
några tillsatser har vi satt upp en sån här hylltalare. Så då menar du att du har med några grejer här, att de som har äkta varumärkning innehåller inga tillsatser? De har inte några tillsatser. Det finns inga alls tillsatser. Det finns undantag för två tillsatser, vilket vi också talar om på vår hemsida och på Äkta Varas hemsida och i en folder som vi har i butik. Och undantagen är bakpulver och fruktpektin, icke-amiderat pektin. Annars är det helt rena råvaror utan kemiska tillsatser eller smaktillsatser? Inte, det är, märkningen sitter på sammansatta processade produkter där det alltså finns en motsvarande produkt som innehåller tillsatser. Så vi använder inte märkningen på det som du benämner nu rena råvaror, frukt och grönt, kött och så vidare, har inte den här, utan det måste finnas en motsvarande produkt som innehåller tillsatser. Nu håller Livsmedelsverket på att utreda det här och titta närmare på just den här Äkta Vara-kampanjen eller märkningen som ni har. Därför man vill se då om den är säker för konsumenten. Ja, i början så, när vi lanserade den här märkningen, det var ganska exakt ett år sedan, så riktade ju Livsmedelsverket kritik mot märkningen där man menade att märkningen kan vara vilseledande eftersom vi tidigare hade en tilläggstext som då, där vi talade om att det här står för mat utan tillsatser. Och det är det inte, helt enkelt. Eftersom vi gör undantag för två utav alla dessa tillsatser. Och det resulterade i att vi ändrade den här hylltalaren och tog bort den tilläggstexten mat utan tillsatser. Men du, man måste vara rätt kunnig som konsument idag. Ja, det är just det som vi märker bland våra kunder, att man vill veta mer om det här. Och man måste nästan vara kunnig om man ska kunna orientera sig. Inger Andersson har jag bjudit hit, som är Livsmedelsverkets generaldirektör. Vi vill inte sitta med dig för att det är av princip, eftersom det här inte utredningen är klar ännu. Hon har inget mot dig personligen. Men jag vill tillägga då att det är ju kommunerna som har tillsynen över våra butiker. Ja. Och kommunen har ju granskat den här märkningen och kommit fram till att den inte är i strid mot Men då, vi ska höra lite grann vad de säger i alla fall. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Ja, det är inget personligt, förstod jag, eller hur? Absolut inte. Utan det här är för att man inte får undvika myndighetsutövning, eller någonting sånt. Ja. Men det är viktigt att påpeka då att utredningen pågår och därför så är det bra att du sitter lite mer objektiv här, om jag har förstått det rätt. Du är i alla fall generaldirektör, och här framför oss så ser vi en massa produkter som man ju möter dagligen ute i affärerna. Ja. Och då kan man ju, om du ska börja kommentera Citygross kanske, så kan vi gå in mer på de här produkterna. Här är det då en livsmedelskedja som ändå gör ett försök. Är det någonting som ni kollar upp, att det här då inte blir vilseledande för konsumenten, eller vad är den generella regeln från er sida? Jag måste säga som så att vad vi jobbar med är ju att konsumenten, när den handlar eller är på restaurang, ska få säker mat och att inte bli vilseledd eller lurad, och inte minst ha förmåga att också ha bra matvanor. Mm. Och därför är vi väldigt noggranna och tydliga i att när det kommer en ny märkning, att den verkligen tillför värde för konsumenten, så att den inte i sig leder till att man inför något som kan bli vilseledda. Jag har stor respekt och har verkligen vill bidra till att konsumenten ska kunna göra medvetna val. Och det var där vi hade synpunkter på att den här ideella föreningen som nämndes hade benämningen Äkta Vara, som då satte den i en väldigt position gentemot övriga varor som ändå hade... Som blir oäkta då? De blir oäkta och som ändå var värderade och riskbedömda. Okej, vi ska följa vad ni kommer fram till för resultat. Nu har ni båda fått ändå förklara er. Men nu tittar vi på det här. Jag trodde inte det var sant när jag läste att ungefär hälften av de här produkterna skulle man aldrig tillåta servera djur, men människor. Ja. Då tror man inte det är sant. Ja, fast man måste se det i sin helhet. Djur, det betyder... Därför att djur kan inte läsa. Nej, men det får man väl ta lite grann på humoristiskt. Liksom. Jag vet inte varifrån det citatet har kommit. Men det är ju så att djur... färgämnen till exempel, djurfoder, finns ju inget värde i att korna ska äta gulfärgat mat eller annat. Och det finns ju andra saker som den matsmältningsapparat som djuren har inte
kan man säga, kräver eller men behöver. Om man har en 1- och 2-åring hemma som ska börja äta, då är man väl oerhört absolut mån om att det ska vara fritt från smaktillsatser som ställer till de här sakerna som jag pratat om. Ja, just det. Och därför måste man säga som så att alla de tillsatser som finns, alla ungefär, jag tyckte jag nämnde siffran här, 340, de är ju på vetenskapligt grund säkerhetsbedömda av den samlade, kan man säga, europeiska expertisen där man tagit vara på de vetenskapliga rapporter som fanns vid det tillfället. Sen kommer det nya studier, nya rapporter och då gör man om revideringar med en viss periodicitet. Men nu kan man säga att de här E-numren, det betyder ju att de är säkerhetsklassificerade. Yes. Nu tar människor nästan det som att då väljer man bort det, för det står som en kemisk tillsats. Precis. Men äter du de här grejerna? För hälften av bordet, det som är närmast mig, är glutamatmat. Ja. Och där borta där du sitter så är det fritt från glutamat. Jag äter allt vad som du finns. Du skulle äta de här mackorna absolut, om jag serverade dig. Ska vi ha en macka? Ja, inte just nu. Men du har inga problem att äta de här sakerna när du ändå känner till så mycket om den här forskningen? De är värderade och det är också satt på flertalet av dem är det ju satt en sån där ADI-värde, det låter lite tekniskt, men det är de maximala nivån som får tillsättas av tillsatsen så att man kan äta det under ett livslångt tidsperspektiv. Mm. Så det är ju jättemarginaler. Så finns det känsliga människor? Ja, och därför är det jätteviktigt. Och jag respekterar verkligen de beskrivningarna här som Tommy säger kring sin dotter och så. Och därför är det viktigt att det finns en märkning så att man kan undvika de produkterna eller de tillsatserna. Ni får gärna kommentera här, men skulle ni käka den här mackan, någon av er, när ni vet Jag skulle äta den där mackan om jag blir bjuden på den, men jag skulle inte köpa hem den själv. Jag köper inte något med... Men du skulle inte veta om det var en glutamatskinkbit som låg där. Men någonting som jag också funderar på det här nu då, att djur har ingen nytta av att äta en gulfärgad produkt. Vad har människan för nytta av att äta en produkt som är gulfärgad? Ja. Jag förstår inte det. Nej. Och sen samma sak så har vi 74 tillsatser eller 70-tal tillsatser i Australien och Nya Zeeland. Utav de som är tillåtna i EU är förbjudna i Australien och Nya Zeeland. Mm, vad är det för skillnad på en australiensare och en europeer? Ska vi höra? Du hade någonting att säga? Nej, jag menar det är klart att det här med vi äter ju med ögonen och det är ju lite grann för att det ska säljas som man färgsätter. Men det tråkiga är ju då att färgämnena i sin ursprungliga form, det är ju väldigt nyttiga polyfenoler. Så att det är ju därför som det blir fel. Och allt handlar om pengar i det här fallet. Absolut. Mm. Jag vill säga också att jag försvarar inte färgerna på något sätt, men det var bara en liten förklaring till varför antalet godkända tillsatser mot foder, mot djur, inte kanske de samma, för det finns inte samma behov. Sen tycker jag också att den kan man säga, de strategier och policies som många livsmedelsföretagare nu har tagit och minska antalet tillsatser tycker jag är jättebra, väldigt bra initiativ. Det är jag lite bekymrad över. Skulle du förbjuda det här till exempel? Om du var i samma position som generaldirektör? Ja, jag skulle nog vilja avlägsna det så mycket som möjligt. Förbjuda det? Förbjuda det låter väldigt starkt, men nästintill ja. Varför är ni inte tuffare när det handlar om människors hälsa? När man ändå kan påvisa att man blir tjock i det här forskningsexperimentet i Kina och en massa andra saker som kommer fram. Ska vi ta det här med glutamat, tänker jag på. Ja, fetma. Jag tänkte säga glutamat och fetma i den kopplingen. Så vi tycker det är väldigt bra med ny forskning och det kommer att läggas till vid nästa revisionstillfälle av glutamaten. Sen kan man säga som så, det är mycket som bidrar till vår övervikt och fetma. Glutamaten är en sak, man börjar prata om genetiska... Men här genetiska... har vi en faktor där man har påvisat det. Men om vi kopplar det till chips och så kanske man ska dra ner på chipsätandet i sig. Man kanske ska ändra livsstil och sånt. Mm. Så jag vill säga att det är många faktorer som bidrar. Visst är det många faktorer, men det är klart att någonstans är det ju smaken som påverkar och vi absolut skulle inte äta chips som inte var saltade. Nej, saltade. Så att, och man visar ju också att de här som åt mycket glutamat, precis som de säger, de fick också, de hade ett högre fettintag, de hade högre blodfetter. Så det är klart att tack vare glutamat så fick de i sig dessa. Men det är en debatt som man inte avverkar så här snabbt. Vi vill bara starta den och medvetenheten som är så viktig
Nu kan vi erbjuda alla er där hemma att ni kan chatta och ställa frågor om de här sakerna, så kommer vi komma tillbaka igen och höra vad ni har fått för reaktioner. Tack så mycket för att ni kom hit. Vi byter ämne raskt här. Alldeles strax så ska det bli